Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har fått massa önskemål att öppna lite billigare, lite mer lättillgängliga kalendrar. Och det ska jag göra idag. Den här lilla kalendern som är dubbelöppnad så här har jag köpt på Åhléns för 249 kronor. Och det är en sminkorienterad kanelbulle. Oj, det har varit en lång dag. Kalender. Och den tänkte jag öppna med er tillsammans idag. Den är unbranded, alltså den har inte ett vad ska man säga, ett specifikt namn, utan den heter bara Beauty Advent Calendar. Och jag kommer kalla den Åhléns Lilla, eftersom jag har köpt den på Åhléns. Sen får den heta vad fasen den vill. Den här kommer jag öppna idag och jag vill bara säga att jag har lämnat en reklamlänk nere i beskrivningen om ni är taggade på att köpa den här. De flesta adventskalendrarna som jag har öppnat har en reklamlänk, och enklaste sättet att stötta mig och mitt kalenderöppnande för att jag ska kunna köpa fler, för nu är budgeten slut, är enklast att använda mina reklamlänkar och kommentera, prenumerera allting för att få kanalen att rulla. Men nu ska vi öppna lilla Beauty Advent Calendar. Och den är hella cute tycker jag. Super söt verkligen. Vi kör igång! Jag kommer behöva hålla den här lite grann för att den är så himla liten, så jag kan inte bara ställa den här. Lucka nummer ett är här. Och det är så här, jag vet inte. Oj. I första luckan, jag behöver ett verktyg som vanligt. Vad la jag verktyget som vi hade här nyss? Verktyget! Jag tar väl ett annat verktyg här då. Här ska vi se. I första luckan så är det någonting, det står bara nail polish rakt upp och ner. Och det är ett rött, väldigt fint nagellack. Jag bygger naglar som ni ser och målar inte mina egna naglar. Däremot så målar jag mina tånaglar. Och jag tror inte att jag har ett rött kvar som är fräscht. Jag kanske sparar det faktiskt. Men det var lucka ett. Jag ska riva av dem som jag gjort så jag slipper slåss med dem. Rakt över det så är det lucka nummer två. Jag ber om ursäkt att jag inte kan hålla upp den hela tiden, men jag är så trött i armarna. Nästa är en lip liner pencil. Och det är en ljust rosa. Ser himlans fin ut faktiskt. Ser ganska billig ut. Jag ser att det är Let's Face It som distribuerar den här. Det är ett bland annat ett PR-företag. De hjälper också att ta fram till exempel Ida Varg. Alltså Ida Vargs Beauty och sådär. Har mycket kontakt med dem. Och jättekul. Jag såg det nu att det står Let's Face It Nordic AB. Så det är tydligen de som distribuerar den här. Men kul, en liten läpppenna. Nummer två var det. Vad har vi nummer tre? Nej, det finns ingen nummer tre. De har hoppat över det. Nej, okej. Den var här. Nu ska vi se. Ja, cute. I den här så är det en liten sån här applikator. Den enda gången jag använder de här är till glitter eller pigment när jag vill pluppa på. Men det är väl kul. Någon tycker kanske det. Fyra! Här är det E4. Oj. Det här är vad jag menar, det här har vi pratat om tidigare. Det här är billig kartong, så kartongen spricker när man öppnar luckorna. Ooh! I den här så är det en liten eyeshadow palette. Som har två typer burgundy. Och vet du vad den här påminner mig väldigt mycket om? Och ett glitter är det också. Det här påminner mig väldigt mycket om av Technics kalendrar. Vilket kommer på kanalen, håll ut. Men jättesött. Luktar lite plastigt. Sedan är det kalenderlucka nummer 5. Det liksom, finns ingen öppning eller på de här. I nästa så är det, som i alla såna här billiga kalendrar mer eller mindre, en liten pennvässare. Vilket är bra, för man får ju pennor. Sedan är det lucka nummer 6. Den är här borta i hörnet, så är det ganska... lip gloss. Ett illrosa lipgloss. Wow. I'm a Barbie girl. Alltså jag älskar ju färg. Inklusive på läpparna och inklusive på gloss. Så I'm not mad about it. I'm not. Det här är en kalender tror jag som är perfekt om man precis har börjat med smink. Om man är lite yngre eller inte har världens budget. För överlag så brukar de här kalendrarna vara rätt schyssta faktiskt. Produkterna alltså. Speciellt för priset då. 249 för 24 luckor. I lucka nummer 7. Som jag la nu på golvet. Som jag nu ska böja mig ner och ta upp. Är en liten pensel. Och den ser lite snuvig ut. Men det är en liten pensel. Nummer 7 var det. Nu ska vi ha nummer 8. Här är det.
Man får liksom, jag får liksom, ser ni här? Jag får liksom inte upp de här luckorna, utan plast, eller pappen går liksom sönder innan det. Det suger ju lite tycker jag, men det är som det är. Där i är det en liten palett, ett litet lipgloss palett. De här fick jag i några utav kalendrarna förra året. Och fantastiskt bra kvalitet faktiskt. Har faktiskt använt upp en sån här förra året. Ni kan knappt tro det, eller hur? Men inte alls dumt faktiskt. Det brukar vara bra. Jag kan tänka mig att det här är gjort på samma ställe, typ som teknik och så. Och som ni vet är jag inte helt emot det märket. Nio är här nere. Och där i är det en liten mascara. Och det är väl någonting som de flesta av oss använder eller vill börja använda. Så en svart mascara är väl inte så himlans pjåkigt, tycker ni? Nummer 10. Men gud, jag fick inte upp de här luckorna, kolla liksom. Där är det en liten spegel, ser jag. Det är precis samma som vi har fått i teknik i alla år. Så det blir spännande att veta. Att om ni brukar gilla dem eller har gillat dem tidigare år, så kommer ni säkert att gilla den här också. 11 har vi här uppe. Jag vet inte om ni ser någonting, men jag jobbar på här med mitt. Okej, jag kunde peta ut den från sidan. Det går ju också bra. Svart kajalpenna som jag alltid gnäller över. Kan jag inte få en brun? Jag vill ha en brun kajalpenna. För att jag har ingen brun just nu som jag tycker om. Svart kajalpenna. 11. Toilet. Jag får börja riva upp den lite, känner jag. Det går liksom inte. Där i är det ett läppglans igen som hade passat den här looken förträffligt. Fruktansvärt fint. Och typ ett gloss är ju alltid ett gloss liksom. 12. We need 13. 13 is here. Let's see. Oj då. Nu gick hela kartongen sönder. Det här är alltså nummer 13 och det är en liten ögonskuggspalett igen. Det är 2 stycken bruna, en champagne och en blå. Riktigt tjusigt, hörrni. 14 har vi här borta i något hörn. Där i är en sån där liten, jag tar upp den andra för den där flög iväg. En liten sån här svampapplikator igen. 15 kommer ju absolut komma till användning alltså. I lucka nummer 15 så är det en pincett. Och det har jag också några 100 stycken av nu. Ska se hur den här känns. Ah. Okej, okay. Den här kändes faktiskt ganska schysst. Pincett, mycket nice. Kan man aldrig ha för mycket av. 16 då var jag här borta där jag tog sönder kartongen innan. Ett läppglans som ser fabulous ut. Ska vi testa? Något kan vi testa kanske. Ah, yes. Mm, och jävla vad fint. Okej. Okay. I'm keeping it. Mm, älskade det. Känns förträffligt på läpparna också. Gud vad kul. 16 var det, då tar vi lucka nummer 17. Där i är det en liten pensel, om jag får få upp den. Det är en sån här liten uskenpensel som man kan måla med. Vet inte riktigt varför man ska ha en sån. Det finns så billiga bra penslar nu för tiden, så ni behöver inte använda dem. Lucka nummer 18, som också gick och sönder här nu, jag bryter upp det, är ett rouge. Det är alltså ett blush, ett väldigt, väldigt skrikigt blush, måste jag medge. Men ett blush nonetheless. Like it. I like blush. Ja, vad är det? 18. Då ska vi ha 19. Den här kalendern, kolla hur den ser ut. 19 då. En liten pensel till. En sån här liten rackare. Screw that. Alltså för kids och så, ja. För en människa som sminkar sig varje dag till jobbet, sånt, nej. 20, där i är det en läppglansgrejen. Och de här som sagt har jag ju faktiskt gillat helt okej. Okay. Så den här var ju kul, den här var riktigt fin färg också. Som ni märker, jag har verkligen börjat gilla läppglans, vilket är så himla konstigt för att vara mig. 21 är här nere, jag river upp den, där i är det en nagelfil. En sån här liten usken. Sedan är det lucka 22. Och den är det en, en ögonskuggspalett i, kolla den här glittriga. Vänta, jag måste ta ur den så att det inte speglas, förlåt. I'm trying. Men gud. Naglar. Kolla glittret där uppe. Goals.
Så jävla fin. So beautiful. 23, den är här uppe bredvid. Det är näst sista luckan nu. Där i är det ett nail polish. Och det är ett brunt nail polish med guldglitter. Samma story, jag målar inte naglarna, men tånaglarna. Sista luckan utav alla luckor är nummer 24. Och där i är det faktiskt ett par fransar. Och ett lim till fransarna till och med. Okej, okay. Så ett par lösögonfransar och ett litet lim var det faktiskt i sista lådan. Ganska naturliga fransar, men eftersom den här kanske är mest targeted till kids, så är det väl inte så himla dumt att de är lite neutralare då. Så här ser kalendern nu ut. Vill ni köpa den så finns det en reklamlänk där nere. Jättebra att börja med om ungarna vill börja sminka sig och tjatar, eller om du inte har världens budget. Tack så mycket för att du tittade. Glöm inte bort att titta mina andra videor. Prenumerera, lämna gärna en kommentar. Skulle hjälpa mig fantastiskt mycket. Ha en jättebra kväll och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!